Här på fabriken i Örebro produceras blåbärssoppa, chokladpudding, fromage och risifrutti. Och här tillverkas också internationell solidaritet. Livsmedelsarbetarnas fackklubb stöder ett lokalt fack i Sydafrika. Ett arbete som facket påbörjade av en slump. Av en tillfällighet, via en gammal bekant, fick jag kontakt med den här fackföreningen Kosavo i Sydafrika i Kapprovinsen. Som organiserar mest lantarbetare också, men också en del livsmedelsarbetare. Ja, jag har alltid varit intresserad av internationella frågor. Jag tycker att fackföreningsrörelsen är ju en internationell företeelse. Och vi är beroende av varandra mer och mer i globala världen. Så att, jag tror det är en överlevnadsfråga för oss alla. Så att jag ser det som, så att säga, idag är det de, imorgon kan det vara vi. Förra hösten strejkade tusentals lantarbetare i Sydafrika för höjd minimilön. Under strejken dödades flera lantarbetare och 100 av de lokala fackets medlemmar blev vräkta från sina bostäder. Minimilönen höjdes, men det är fortfarande svårt för en familj att klara sig på pengarna. Sydafrika är ett konstigt land. Det är ett land där alla knyter näven och säger socialism och sen så genomför man helt vanlig nyliberal politik. Så att det är väldigt kluvet, om man säger. Det är väldigt mycket som inte har hänt. Och man kan nog se en del att det börjar krackelera på sina håll inom landsorganisationen COSATU till exempel, så är det diskussioner och man är väldigt kritiska på många håll och sådär, va. Men vet dina medlemmar här på Procordia i Örebro, vet de om vad som händer i Sydafrika? Ja, vi har ett medlemsblad. Vi skriver om det. Det brukar vara uppe som en punkt på alla medlemsmöten. Så jag tror de är rätt så relativt välinformerade. Vågar du ta upp frågorna i koncernfacket också? Jag har faktiskt låtit en insamlingsbössa gå runt på ett bolagsstyrelsemöte. Okej. Vad gav det? Det gav 1000 spänn. Ungefär. Men du har lyckats få företaget också att betala med pengar som har kommit till dina sydafrikanska. Ja då, han som är vd för Orkla Foods, han gav en rätt hyfsad slant, tyckte jag. Ja. Och ett skadestånd? Nej, det var lokalt. Det var lokalt? Och det gällde ju ett brott mot MBL. Det är ju sån där standard sak ute på klubbar. Men när vi diskuterade det så sa vi det att vi kräver det och 10 000. Och vi tänker de pengarna ska gå direkt till den här insamlingen till Kosabo, lantarbetarna i Sydafrika. Och då tyckte de att det var väl en alldeles utmärkt idé, tyckte de. Då till och med lite stolta. Ja, jag tror det. Nu har lantarbetarfacket köpt cyklar för skadeståndspengarna så att de förtroendevalda kan cykla iväg för att organisera andra lantarbetare. Vi kallar våran grupp faktiskt för livsmedelsarbetare för solidaritet. Pengarna klubben i Örebro skickar till arbetarna i Sydafrika har exempelvis använts för att laga en lastbil. Men dina medlemmar, borde de torgföra den här solidariteten med Sydafrika? Det är väl olika. Det är ju i alla fall en 7, 8, 9 stycken som aktivt jobbar med det i alla fall. Ja. Och till och med ute på gatan här i Örebro. Ja. Vad gör ni då? Samlar in pengar och delar ut information. De har nog aldrig varit ute på gatan och gjort något sånt förut. Ja, men det var inte så farligt som vi trodde. Och det var ju riktigt roligt. Det får vi göra igen.